Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Tänkte vi om polisen och då säger jag att det är mål B4677 för 13 och det är förhör med Carina Johansson och åklagaren börjar ställa frågor. Carina, kan du själv berätta lite grann hur din relation och Marinas var? Ja, även om det skilde 5 år mellan oss så vi var som tvillingar och vi hördes alltid av till varandra och vi umgicks, vi hade våra äventyr tillsammans. Hon lärde mig saker, jag lärde henne saker och vi umgicks väldigt mycket, väldigt tajta. Var ni öppna mot varandra när det gäller personliga saker? Ja, det var vi. Men jag kanske stängde öronen lite mer när hon pratade om sitt privatliv. Mm. Du menar du med killar och så? Ja. Och sex? Ja. Men hon var inte blyg för att prata om det med dig? Nej, hon var alltid öppen person. Hon kunde prata om det med vem som helst. Och kontakterna då, hur ofta hade ni kontakt med varandra? När ni inte träffades menar jag, för ni hade ju jobb och så. Bodde på olika orter. Ja, innan Fredrik så hade vi kontakt i princip varje dag. Och det var antingen telefon eller sms eller internet. Eller så sågs vi. Så det var väldigt tajt kontakt. Och sen under förhållandet med Fredrik så blev det lite mindre. Ja, vad berodde det på? Det berodde väl mest på mig. Att jag ville inte ringa hem till dem. Det var jobbigt att höra Fredrik där. Och Marina förändrades lite när hon var med Fredrik. Menar du när Fredrik var i närheten eller överhuvudtaget när hon var tillsammans med honom? Det var mest när Fredrik var i närheten som hon var förändrad. Men om du ringde på hennes mobil och så kunde hon vara undan och prata med dig. Var det svårt? Om hon var hemma var det svårt också? Hon kunde inte, eller ja, hon sa liksom att ring inte till min mobil hem. För hon la bort sin mobil när hon var hemma. Utan om det var något så skulle jag ringa på hemtelefonen. Ja. Var det när hon var på neutral plats då som ni pratade mera med varandra då? På jobbet så pratades vi rätt så mycket. Ja. Och så umgicks ni på nätet, sa du? Ja. Och på vilket, var det mejlar ni eller var det? MSN och Facebook. Det var inte så mycket mejl. Nej. Och ni hade varsin Facebook-sida då så? Ja. Ja. Och hade du, då såg du vad som rörde sig på hennes Facebook-sida även i övrigt förmodligen då, för du hade access till den då? Ja. Får jag be båda att prata lite högre? Vad fick du för uppfattning om Fredrik då som person när han dyker upp? Och från början och hur det sedan utvecklade sig? Från början så var han väldigt trevlig och snäll. Jag kan förstå varför Marina tyckte om honom. För de delade väldigt mycket intressen ihop. Och han var äventyrlig. Han hade hittat på saker som Marina tyckte var spännande. Och sen att han var lite småkriminell, det tyckte Marina också var spännande. Ja, jag tyckte också han var trevlig och så i de första veckorna, månaderna. Och hur blev det sen då? Sen så började det bli lite smått att han om jag sa något till exempel som inte var korrekt svenska så rättade han mig. Eller om jag gjorde någonting som han tyckte var fel, då skulle han sätta mig på plats och säga att så gör man inte. Och
det kanske låter vanligt att man gör så här. Men han gick över gränsen mot vad en vanlig person hade gjort. Var han så mot andra i familjen också? Ja, det var han. Och hur behandlade han Marina då? I början så behandlade han Marina bra, tyckte jag. Det var inget att anmärka på. De gnabbades lite, men det var ju mest på skoj. Ja. Och sen så märkte jag en förändring på Marina. Att hon tog inte mitt parti och hon tog inte sitt parti heller. Jag kan ta ett exempel. När jag var i en båt och skulle åka wakeboard så skulle Fredrik åka wakeboard och jag skulle ta kort och Marina skulle köra. Och då är det väldigt svårt att hitta dragläget ibland så att det går så bra som möjligt för den som åker wakeboard. Och det kan bero på väderförhållandena, det kan bero på hur mycket folk är i båten och ja, det kan vara svårt att fixa detta i alla fall. Så när Fredrik kom upp efter att ha klart så skällde han ut Marina. Och det här var inget stort fel hon hade gjort. Hon hade försökt sitt bästa och där så sa hon ingenting. Hon lät honom skälla ut henne. Och då blev jag väldigt... Jag har aldrig sett henne sån här. Marina var ganska tuff. Marina var en tuff tjej. Hon var inte den som man satte sig på så lätt annars? Nej. Nej. Men här var det någonting som hade hänt alltså? Ja. Mm. Så det här konfronterade jag henne med. Och vad sa hon då då? Hon sa att... det är ingen idé att prata med honom när han är arg. För då blir han bara argare. Mm. Och att det här var hennes nya strategi eller vad man nu ska säga. Att inte reta upp honom i onödan. Ja, precis. Att, hon var rädd för honom. Allt eftersom åren gick här då förändrades Marina med ju. I sitt allmänna uppträdande, inte bara gentemot Fredrik? Ja, hon förändrades. Hon blev mer tystlåten. Hon var mer... Hon ville inte vända sig utåt och be om hjälp längre som hon har kunnat göra innan. Utan hon... jag vet inte. Hon gled ifrån en. Du har ju pratat väldigt mycket klartext om vad du tycker om Fredrik som person när du lärde känna honom. En äcklig personlighet, ingen empati, översittartyp. Var det någonting som växte den uppfattningen fram under hand då från din sida eller? Hur menar du nu? Ja, att den uppfattningen om Fredrik. Ja, den uppfattningen växte fram under tiden. Jag försökte för Marina skulle tycka om honom, men det blir såna. Det var ju varje gång man träffade Fredrik som man kände sig kränkt. Mm. Och då vill man ju inte umgås med en sån människa. Sa du till Marina vad du tyckte då? Ja. Och vad sa hon då? Hon blev väldigt arg och ledsen på mig. Mm. Och det kändes som att hon försvann ännu mer från mig när jag berätta detta. Så ni gled delvis ifrån varandra på grund av det? Ja. Att hon förstod att du inte uppskattade Fredrik då? Yes. Ja. Fick du någon inblick i hur det var med deras ekonomi? Marina hade ju en god ekonomi och Fredrik hade ju inte så mycket. Var det någonting du reflekterade över? Att han levde på henne? Ja. Pratade ni om det? Ja, vi pratade om det. Han hade ju inga pengar och Marina ville ju resa så hon fick ju betala resorna och allt. Om han ville ha något så fick hon ju betala det också. Mm. Det var inte mycket han... Det som han fick var han väldigt tvungen att ge till barnen eller jag vet inte. Ifrågasätter du det till Marina att hon så att säga försörjde honom? Ja, det gjorde jag ju. Vad sa hon då?
Primecrime.se. Det var inte... Om man älskar någon så gör man det man känner rätt för sitt förhållande. Så då var det till att betala. Du sa här Marina, hon var ju väldigt öppenhjärtlig, nästan för öppenhjärtlig, så du blev generad över sitt sexliv. Ja. Har hon varit det liksom även sen tiden innan hon träffade Fredrik? Ja. Ja. Och det är hennes intresse då för BDSM, förkortningen är, vad är det någonting som hon hade, har haft under ett antal år då, så vitt du vet? Eller? Det har växt fram tror jag. Det var inte så i början när hon var yngre, utan det växte fram de senare åren. Ja. Och vilka år tänker du på då? Det fanns långt innan hon försvann. Jag tror att det var någon gång under tiden hon var tillsammans med Per Fahlberg som det växte fram. För då gick inte deras... jag tror inte Per tyckte det här var något han ville ägna sig åt. Utan det kan vara bidraget till deras brytning, menar du? Ja. Mm. Berätta om för dig sen hur hon hade det med Fredrik på det här området då. Jag vet att Fredrik gick på antidepressiva medel och han hade därför ingen sexlust. Och det här gjorde Marina väldigt frustrerad, för hon ville ju ha sex dagligen. Och ibland flera gånger om dagen efter jag förstått. Ja. Sa hon det till dig? Hon sa det till mig. Mm. Det hade hon velat ha. Ja. Men det kunde Fredrik inte svara upp emot då? Nej. Vet du om han i och för sig var med i det här rollspelet och med henne som dominant kvinna, om han underkastade sig det, berättade hon om det? Nej. Det berättade hon inte om? Nej, jag vill inte höra på det. Nej. Under tiden då de fortfarande var ett par, vet du om Marina då sökte sig till andra sexkontakter? Eller var hon trogen då? Ja, hon var trogen. Ja, så trots att hon så att säga inte var nöjd med hur det var, så sökte hon sig inte till andra håll då? Nej, hon sökte sig inte till andra, utan hon, jag vet att hon hade vänner som hon pratade med, men det var inte sexkontakter, utan det här var mer intellektuellt utbyte. Mm. Och de här olika sajterna då, sexsajterna som hon har varit aktiv på nu då, sista tiden, är det någonting som började med det, men som fortfarande var kanske för att tillfredsställa ett intresse när hon var tillsammans med Fredrik? Det vet jag ingenting om. Det vet du inte? Eller om det har börjat efter brytningen? Det vet jag inte. Jag vet att det var efter brytningen i alla fall. Mm. Nej, för när jag läser utredningen så får jag den uppfattningen att hon är ju väldigt, hon har ju chattat med olika personer och varit väldigt öppen och sexuella saker. Men sen när man då läser förhör med olika personer som har haft kontakt med henne, så får man den uppfattningen att det är inte så mycket in real life som det heter på nysvenska, utan det är väldigt mycket ord på nätet. Ja, det var ju det. Var det den bilden du fick också? Ja, hon tyckte om att prata väldigt mycket. Och fantisera kanske också? Ja, absolut. Hon hade ju skinn på näsan och hon tyckte om att provocera lite mig också. Att hon kunde ju säga väldigt mycket grejer, så då ville jag ju bara... Fick hon göra dig generad? Ja. Ja. Och lyckades också ibland. Ja. Sedan så blev det en brytning mellan dem när de då inte skulle vara ett par längre. Nej. Vad fick du för inblick i det? Brytningen skedde innan jul. Jag kommer inte ihåg när, julen 09. Och jag var jätteglad, för äntligen så slapp vi fira jul med Fredrik. Hur förklarade hon det då? Eller hur berättade hon det? Hur fick du veta det? Hon berättade, jag kommer inte ihåg när hon berättade. Jag vet bara att hon har berättat det för mig. Mm. Och varför flyttade inte Fredrik då när de bröt? Han hade inte någon lägenhet att flytta till. Men kommer du ihåg då sista julen 2009, var han på plats och ser i familjen då? Han var på plats. Det var han i alla fall då? Ja. För din mamma, hon visste ju inte detta då, hur det var. Men det spelas någon slags teater tydligen. Ja.
Men du visste att de egentligen hade brutit? Ja, jag visste att de hade brutit, för det hade Marina sagt. Men sen såg jag ändå, och det var ju i februari, att det såg ut som de hängde ihop ändå. Mm. Mer än vänner. Så. Ja, så det var så att säga lite till och från kanske? Ja. Eller någon slags mellanläge? Ja. Berättade Marina någonting då om hur Fredrik ställde sig till den här brytningen? Om han ville bryta med henne? Eller om det var bara hennes initiativ? Det kommer jag inte ihåg om hon sa något specifikt om Fredrik. Men det var hon som ville bryta i alla fall. Berättade hon om hon och Fredrik då fortfarande hade sex med varandra trots att de då inte egentligen var ett par längre? Det sa hon inte till mig. Det fick du inte veta? Nej. Men fick du veta det här då, att han flyttade ner i bottenvåningen? Ja. Flyttade ur sovrummet? Det fick jag veta. Vet du när det skedde? Nej. Brukade du vara hemma i Marinas hus? Nej. Aldrig? Innan Fredrik flyttade in så var jag där ofta. Ja, men under tiden Fredrik bodde där? Inte så många gånger. Nej. Det var på Fredriks födelsedag på en gång. Och ja, kanske i början när Fredrik var okej att umgås med, så var jag där. Men sen höll du dig borta då? Ja. Och då när Marina fyllde år exempelvis, vad firades det någonstans? Det firades ute på Tjörn. Ja. Nu då när Marina och Fredrik igen, inte var ett par längre, och så att säga, det var meningen att de skulle bryta. För, märkte du någon förändring då hur Marina blev och hur hon uppträdde? Ja, hon var tillbaka till sig själv. Hon var glad och sprallig och äventyrslysten. Hon har lite förlorat det. Och hon såg ljust på framtiden. Hon hade två killar som hon pratade väldigt mycket om. Bland annat Jocke. Joakim Eriksson? Ja. Ja. Men de har ju inte haft någon sexuell kontakt, har vi förstått, utan de var ju Nej. Var på det teoretiska planet. Men de stod varandra nära till ändå. Ja. Du kände till honom? Hon pratade jättemycket om honom. Har du träffat honom? Nej. Nej. Och hur var det då med hennes, berätta om för dig då vad hon gjorde för försök att, så att säga, hitta, få nya kontakter? Jag visste ju att hon var på Dark Side, eller vad det, ja. Ja, det var en av sidorna. Men sen vet jag inte så mycket mer. Hon hade ju de här vännerna, det var två eller tre. Två som hon mest pratar om. Mm. Vet du hur hon gick tillväg? Om hon nu träffade någon på Dagsäger, eller om hon fortsatte, ska säga, umgänget där, eller om hon gick över till vanliga Facebook-kontakter, eller hur? Det vet jag inte. Det vet du inte? Nej. Jag tror att jag... Eller, nej, jag vet inte. Det vet du inte. Nej. Men du uppfattar det som här, om vi går in på 2010 då, att det är lite, så att säga, någon slags mellanläge i relationen mellan dem. Ja, det var ett mellanläge. Jag vet att det var helt brutet till vår resa som vi gjorde i USA. Det var i april år 2010. Då var det brutet? Ja. Igen kan man säga då? Eller, ja. Eller ordentligt? Ordentligt. Och då vet ju tydligen din mamma också om det. Ja. Vid den tiden. Märktes det någon ytterligare förändring i Marinas mående då? Alltså hon, det var ju då hon verkligen kom tillbaka. Innan april så var hon fortfarande lite halvledsen, om man säger så, lite deppig. Så hon någonting om Fredrik var svartsjuk? Ja. Det var flera gånger, eller det var i alla fall en gång som hon ringde mig och sa att jag har sagt till Fredrik att jag är ute på Tjörn. Kan du, om han ringer, säga att jag sitter ute på klipporna och att jag inte har telefonen med mig? För att då skulle hon träffa Jocke då i Göteborg. Ja, var det under 2010? Ja, på sommaren där. På sommaren där. Så att, nu påstår han att han visste om att hon träffade andra, men det var tydligen inte så att hon fick smyga med det i alla fall, eller ville smyga med det. Marina var rädd för Fredriks svartsjuka. Pratade, utvecklade hon det närmare, hur det kunde utveckla sig?
Han kunde bli våldsam eller arg eller? Han kunde primecrime.se. Riktigt arg. Vet du om hon verkligen träffade någon som hon hade sexuellt umgänge med under den här sista tiden då? Sista halvåret? Nej, hon har inte sagt att hon har haft sex med någon det sista halvåret. Nej. Tror du att hon hade berättat det om hon hade haft? Jag vet inte, eftersom jag inte ville höra så mycket på det så hon var nog snäll mot mig också. Mm. Sen om vi kommer fram här då till nu får jag avbryta igen. Det går nästan inte in något ljud alls. Om ni snälla försöker höja rösten lite grann. Jag sitter lite längre. Om vi är framme på semestern här då, slutet juli 2010. Ja. Så jobbade du då på marinan eller var det? Ja, jag jobbade på marinan. Ja. Men marinan tog ju semester. Yes. Ja. Och det här att ni var ute på sjön med båten, var det någonting som ni ofta brukade göra? Ja, den sommaren var det väldigt fint väder, nästan varje dag. Så vi var ute och körde wakeboard så fort det fanns tillfälle. Mm. Det var innan jobbet på morgonen eller så var det efter jobbet. Ja. Och den här sista tiden då, vi tar här sista veckan innan hon försvann. Hur verkar hon må då? I vilken sinnesstämning verkar hon vara? Jätteglad, positiv. Hon såg fram emot sin semester. Hon hade så mycket planerat. Hon skulle lära sig kitesurfa och hon skulle köra akrobatflyg. Hon skulle åka till varghotellet. Ja, det är uppåt landet någonstans. Ja, jag kommer inte riktigt ihåg. Jag har ju sett det. Det var ungefär i början på augusti. Hon tänkte åka dit, eller var det? Ja, precis. Ja. Den 27 juli. Ja. Så visste du om då att hon och Fredrik skulle ut med båten? Ja, hon hade sagt det dagen innan när vi har varit ute och kört wakeboard. Och så hade hon frågat om jag kunde följa med och ta kort eller om jag skulle köra. Mm. Men det gjorde du inte? Nej, de kom lite tidigare. För de visste att jag slutade klockan 6, men de kom ju innan. Så du kunde inte följa med? Nej. Det var inte det att du inte ville åka ut med Fredrik? Hon övertalade mig lite att jag skulle med ut dagen innan då. För hon vet ju vad jag kände inför Fredrik. Så. Mm. Såg du dem då när de var där? Nej, det gjorde jag inte. Nej. Men sen hade du kontakt med henne? Ja, sen på kvällen så hördes vi. Det var runt klockan 6. Vem ringde till vem? Kom jag är osäker på vem som ringde till vem. Ja. Men ni pratade på telefon? Vi pratade på telefon. Ja. Hon var ledsen. Hon grät i telefon och det är något som hon inte gör. Har det hänt att hon har gjort det? Gråtit i telefon? Inte. Eller när överhuvudtaget gråtit så att säga? Om det inte har varit någon tragedi i familjen eller så? Men ja. Hon har gråtit i närheten av mig, alltså när vi har suttit bredvid varandra. Men hon har inte gråtit i telefon för mig innan. Nej. Och vad var det som hon grät över? Hon grät över att det varit en jättedålig dag. Hon hade försökt göra den här dagen så bra som möjligt för Fredrik. Men han hade tappat i sina solglasögon i havet. Och det här dragblocket hade gått sönder precis i början. Så de kunde inte åka. Och då frågade henne liksom om hon inte kunde komma hem till Tjörn och avsluta kvällen tillsammans med mig. Och vi ska ha en riktig rolig kväll istället för att hon skulle sitta där och gråta. Ja, du föreslog det? Ja, ja. Men hon sa nej. Och vi bestämde att nästa dag så skulle hon köpa dragblocket och hon skulle komma ut till Tjörn. Och så skulle vi köra wakeboard. Mm. Ja, det bestämde ni när hur pass tidigt på dagen ni skulle göra detta? Jag slutade klockan 6. Ja, så det skulle vara på kvällen då? Ja. Ja. Men det här att det blev så illa med Fredrik, för det stod på tal ifrån dig kanske att nu är det väl ändå dags att sparka ut honom när det blir på det här sättet. Det var inget snack på det viset. Jag visste ju att hon försökte att det var på gång, så det var ingen idé att strössa allt i såren mer, kände jag. Hade ni pratat om det då i närtid här om att vilka mått och steg som tog så att han skulle kunna flytta ut?
Nej, inte så mycket som... Jag kommer inte ihåg vad som sades om det. Sa hon någonting till dig om att han ändå fick göra lite nytta så att säga för kost och logi? Ja, han betalar ju inte för att bo där. Så då sa hon att ja, men han får ändå bo där, så då får han göra de här sysslorna då. Mm. Att han skulle fixa i trädgården och de skulle fixa altanen. Och... Men det såg inte riktigt ut som det var så fixat i trädgården när man kollade på bilderna. Mm. Så hon klagade lite på att han var lat och han låg mest i soffan och han hade väldigt mycket migrän och huvudvärk. Eller... Så det hade inte blivit så mycket gjort? Nej. Nej. Och det är sista gången du har kontakt med honom? Det är sista gången. Mm. Och sen då, vad händer nästa dag? Vad får du för kontakt med henne då? Nästa dag så kommer jag ju på liksom, ja, mamma ska ju iväg till Göteborg eller Stenungsund, och då så kunde hon köpa det här dragblocket. Mm. Så jag tänkte, ja men då ringer jag Marina och säger att hon inte behöver göra det. Mm. Så då ringde jag henne först en gång, men då svarade hon inte. Och sen så vet jag inte om jag ringer en gång till eller om jag får sms:et. Och då får jag ett sms att hon är på väg till Lid eller Linköping. Och att hon ska köpa, hon ska träffa någon och att hon ska köpa dragblocket ja, imorgon. Eller ja, jag kommer inte ihåg vad hon sa. Som hon skrev även om dragblocket? Hon skrev om dragblocket. Ja, men var det någon idé att hon köpte dragblock om hon åkte bort? Nej, men hon... det lät som att hon skulle komma tillbaka. Ja, då kan man fatta det som att det skrivs att hon gör en kort utflykt då. Var det så du uppfattade det? Ja, men det... I tiden kort utflykt alltså? Ja, men jag kommer inte ihåg exakt vad det stod i de här sms'en. Mm. Vi ser ju på listan att du får två sms. Ja. Kommer du ihåg om det var... Vad det var för innehåll i de två sms'en? Nej, det är det jag inte gör. Jag kan ha blandat ihop sms'en. Mm. Att det här dragblocket kanske står i sms nummer två. Det kommer jag inte ihåg. Ja. Och så kallar hon dig för någonting också? Ja, jag kallas Lillskrot. Mm. Så det var det hon avslutade. Det var hennes smeknamn på dig? Ja. Känner Fredrik till det smeknamnet till er med alla? Ja. Ja. Det står Lillskrutt, tror jag, med U. Är Lillskrutt eller Lillskrot eller Skrot. Men Lillskrot är mer rätt då? Ja. Lillskrutt med U. Det var vilket som. Ja, så du reagerar inte över stavningen? Nej. Att det här var inte Marinas sätt då? Nej, hon hade olika namn på mig så. Vad tänkte du då när du fick de här sms'en? Jag blev väldigt arg, för det här var inte något hon brukar göra. Hon hade ju sagt att vi skulle träffas dagen därpå. Och hon kunde ju ringt och sagt vart hon skulle. För det var väl det jag reagerade mest på. Men det var att hon inte ringde, menar du? Att hon inte ringde alltså. Eller att jag inte fick svara när jag hade ringt. Mm. För när jag fick sms så det var ju efter jag ringt. Och, men jag kan inte prata just nu, stod det. Ja, okay. Och det skriver hon, det var ju aldrig på tal om att hon inte kunde prata med mig. Men om hon hade suttit i bilen på väg någonstans, hade det hindrat henne från att prata i mobil med dig? Nej, hon pratade i mobil jämt. Det gjorde hon? Ja. Oavsett om hon körde bil eller om hon satt på möte. Det var inget. Brukade hon ringa tillbaka om hon inte kunde svara direkt? Ja. Mm. Men om hon sms, eller berodde det i så fall på att hon för tillfället var förhindrad att prata i telefon då? Ja, hon har aldrig gjort det, så jag vet inte. Nej. Utan det här var, ska jag säga, ett ovanligt beteende för att vara från Marina? Ja. Men du trodde ändå att det var hon som hade skrivit den här sms'en då? Jag utgick ifrån det. Eftersom det kom från hennes telefon så... Mm.
Vet du om hon hade någon annan telefon som hon disponerade? Hon hade primecrime.se. Hon hade en arbetstelefon och en gammal telefon. De jag vet om. Den gamla telefonen, använde hon den? Kommer jag inte ihåg. Jag har bara fått sms från den nya telefonen. Men du kommunicerade bara med henne på den nya, den så att säga vanliga privata mobilen då? Ja. Okej. Ja, och sen så gick det en dag och du var sur alltså över att hon liksom bara ställde in och försvann. Ja. Vad hände sen de närmaste dagarna? Sen på torsdagen så tror jag att jag ringde igen. Och jag tror även om jag hade skickat ett sms då till, eller jag vet att jag skickade iväg ett sms, men det kom aldrig fram, för det såg jag att telefonen öppnades inte mer. Mm. Men det kan ha varit på fredagen att jag skickade det sms:et. Fredag, då var vi trött. Det var tisdagen som var 27, Fredriks ja. Födelsedag den 27. 28 på onsdag, 29 torsdag och 30 på fredag då. Ja. Mm. Men jag på torsdagen så var ju började bli lite orolig att varför hon inte hörde av sig. Då hade min ilska lugnat ner sig. Och på torsdagen så, eller ja, nej, på fredagen så blev jag orolig att det hade hänt något. Och jag kontaktade Per, jag pratade med Helena, började fråga runt om de hade... Du kontaktade inte Fredrik? Jo, jag ringde hem till Fredrik också. När var det du gjorde det? Det var på fredagen. 30 då? Ja. Vad sa han då då? Han sa att han inte visste vad hon var. Förklarade han någonting? När han hade sett henne senast eller så? Jag kommer inte ihåg det. Nej. Det var ett kort samtal. Ja, bara att han inte visste vad hon var. Ja. Ja. Och sedan då? Du har ju hört din mamma berätta här vad som hände de närmaste dagarna. Vad gör ni för någonting? Sen var det ju mormors födelsedag på lördagen. Mm. Och då när hon inte hörde av sig dit så, så visste vi väl alla att det här var inte bra. Mm. Och, men vi väntade ändå. Det kändes som att man ändå inte ville dra in polisen. För man hoppade så att hon bara var på någon spontan resa någonstans. Mm. Men sen på söndagen så gick det inte längre att hålla sig. Så jag ringde till polisen och fick först prata med den allmänna polisen. Och sen så blev jag även skickad till både Lin och Linköping eftersom jag fick det sms:et att hon kunde vara. Till polisen i Lin och Linköping? Ja. Men jag får bara höra från polisen att nej, hon är 30 år. De frågade om hon var självmordsbenägen och det sa att det är hon inte. Och då sa de liksom nej, men det här fallet prioriteras inte. Så det skulle inte vara högst upp på listan. Så de sa det från början att det här kommer läggas längst ner i högen. Men sen den 2 augusti, då åker tydligen du och din mamma. Ne? Ja. Då... Då skulle vi kontrollera då att hon inte var i huset. Mm. Och jag är ju rädd för Fredrik. Så jag tog med mig ett baseballträ. Jag känner att jag inte vill åka dit utan någonting. Och jag kör bilen och så hoppar mamma ut. Jag kör ganska långt fram in till huset så jag kan se dörren och så. Så jag sitter kvar i bilen och har knappat in det här direktnumret som vi har till polisen i Stenungsund. Och Fredrik öppnar dörren och det verkar lugnt, så då lägger jag ner telefonen. Eller jag har med mig telefonen, men jag går ut ur bilen och så går jag runt och kollar. Bara runt huset för att se hur det ser ut.
men jag har inte varit där på jättelänge. Så jag såg att det var uppbrutna brädor och altanen var borta. Och att en stor grushög låg utanför. Men jag kunde inte bedöma om den var nygrävd eller inte. Och nu, du pratade inte själv med Fredrik, det var din mamma som gjorde det? Det var mamma som gjorde det. Och du var inte inne i huset? Nej. Nej. Men sen får ni ju kontakt med polisen då? Ja. Ja, som för, och så åker ni dit igen samma dag, jag förstår. Ja. Var du med på hennes jobb också? Ja. Ja. Men sen återvänder ni nog med de här båda poliserna? Precis. Och vad händer då? Då går mamma och en av poliserna och Fredrik in i huset. Och sen vet jag inte vad de gör där. Och den andra polisen står och pratar med mig. Och han höll väl ett förhör med dig, jag har för mig också. Ja. Ja. Johan Gillmyr heter han som du pratade med. Just det. Mm. Hade du hört talas om innan att hon eventuellt kände någon i Linköping eller Linköping? Jag kan inte minnas det. Och sen den 3 augusti så var du där igen, har jag förstått. Ja, jag och min dåvarande pojkvän åkte dit för att hämta datorn och hennes stora kamera och sen kolla om passet låg där det brukar ligga. Och var skulle det ligga någonstans? Det visste jag inte då när jag kom dit. Utan jag frågade Fredrik och han visade i hennes kontor vart det låg. Och det låg en skrivbordslåda där. Och då hittade jag bara ett gammalt pass från både Marina och Per. Så det var borta? Ja. Men hon hade ju passet på något sätt, så har det försvunnit då? Ja, hon hade pass. Ja. Vet du om hon hade någon sån här vanlig kalender, typ Filofax eller liknande? Jag skulle tro att hon har en, hade en kalender. För Helena, hon gjorde som julklapp till mig och Marina. En sån här kalender. Mm. Men det var inte detta året hon hade gjort den här kalendern, utan det var året innan. Så det här året så tror jag att Marina själv hade gjort en kalender. Har ni pratat om det? Jag tror jag har sett den kalendern. Du har för dig att jag har, ja. För den är ju, vi har inte hittat någon. Nej, för det är en kalender full med bilder från året som var innan. Om nu Marina skulle åkt iväg, hade hon åkt iväg utan sin laptop, tror du? Nej. Den stora kameran? Den stora kameran kanske hon har lämnat, men... Beror nu på vad hon skulle göra, förstås. Ja. Ja. Men laptopen? Laptopen hade hon inte åkt utan. Nej. Hon var en flitig användare utav internet. Ja. Ja. När det gäller Marinas ekonomi och hennes bankkort, känner du till någonting om dem? Nej, jag har ju helt glömt av vilka bankkort hon har använt och sånt här. Men det är ju nu när jag har fått friskat upp minnet att jag vet att hon har Nordea-kort och Visa guldkort. Har du någon uppfattning om Fredrik kunde hennes kortkod? Jag tror det, för det kunde Per när Marina och Per var tillsammans. Så då tror jag även att det var tillgång till något kort i alla fall. Mm. Hon gjorde uttag i början på juli och köpte ett flipperspel på sitt guldkort. Eller tog ut pengar bland annat från guldkortet för mig till det. Var det någonting som du visste någonting om eller? Nej. När du pratade om? Nej. När man tar ut pengar på guldkortet så får man betala 100 kronor avgift om man gör ett uttag. Vad tror du om Marina, om hon nu skulle ta ut pengar för att använda för löpande utgifter, hade hon tagit ut pengar på guldkortet om hon hade pengar på sitt vanliga kort? Nej. Jag tror det inte. Nej, jag tror inte det. Nej. Hur var hon som bilförare? Hon var en bra bilförare. Hon ville att det skulle vara rätt och riktigt. Körde hon tufft?
sjukhuset? Ja. Primecrime.se. Jag var ändå säker när hon körde. Även om det var framför huset ibland så... Det finns ju ett vittne i målet som har mött en bil som minst en vittne tyckte körde vårdslöst och på den här vägen då, Spekelsvägen. Mm. Du har ju hört den vittnesutsagan förmodligen, ja? Nej, jag kan inte komma ihåg det. Nej, okej. Okay. Men tror du att hon, är det likt Marina att köra så pass att säga burdust på den vägen så att en mötande kände obehag, blev rädd? Hon har kört vårdslöst på den vägen och det blev så vårdslöst att hon körde och krockade med sidospeglarna en gång. Mm. Så sen dess har hon kört väldigt lugnt på den vägen. Har hon lugnat ner sig? Ja. Hur var det med Fredrik sätt att köra bil då? Han ville jag inte åka med. Du har gjort det någon gång? Ja, han fick mig att börja gråta. Ja. Det har du berättat om utredningen. Hur kom det sig att det var han som körde bilen då? Det kommer jag inte ihåg varför han körde bilen. På vilket sätt var det otäckt? Han körde fort, han körde ryckigt, man kände att han var arg när han körde. Och han hade hämtat mig och Helena från flygplatsen tror jag. Och han skulle köra hem oss båda. Så. Marina var inte med då? Jo, Marina var också med. Okej. Okay. Men jag vet inte varför han körde och inte hon. Visste du om att han inte hade körkort? Ja. Det visste du. Mm. Brukar hon hålla sin bil ren? Nej, hon var inte jätteduktig på att städa och så. Nej, och jag tänkte både... Nej, invändigt var det ju mycket grejer i den när den hittades. Men brukar hon hålla den ren på utsidan? Nej. Inte speciellt. Nej. Ja. Ja, tack, då har jag inga mer frågor. Tack. Målsägandebiträde. Ja, tack. Du sa att du trodde att han kunde hennes kod till matematikkorten. Ja. Har hon sagt någonting om det till dig någon gång? Jag minns inte det. Nej, okej. Kontaktade Fredrik Svensson någon av familjemedlemmarna när Marina saknades? Nej. Vad gjorde du vid tidpunkten för mordet? Jag var ute på Tjörn. Mm. Vad gjorde du? Jag tänkte om du arbetade eller vad du hade för... Ja, jag arbetade ute på marinan där. Mm. Vad hade du för planer? Mina planer var att efter jobbet åka eller åka med Marina med wakeboarden. Mm. Jag tänker om du hade du planer att du skulle vara utbildad? Ja. Min dröm var ju att utbilda mig till kustbevakare. Mm. Det är det så? Ja. Mm. Hur påverkade det? Har du varit sjukskriven? Ja. Jag har varit sjukskriven från i maj förra året och jag är fortfarande 50% sjukskriven. Mm. Men du har innan dess har du utbildat dig inom kustbevakningen då? Ja, då var jag nere i Karlskrona och utbildade mig i ett år och sen så var det ett halvår praktik. Mm. Hur tycker du att det går med praktiken? Hur fungerar det? Det har varit svårt. Mm. Jag har haft mycket att tacklas med. Ja. Med minnesbilder och sen att vi bär vapen. Det har inte underlättat där heller. Jag tycker det är jobbigt med pistoler. Ja. Mm. Hur är du som person på fritiden? På fritiden innan morgonen? Jag var väldigt orädd av mig. Jag tänkte inte på döden om man säger så, utan jag levde livet. Mm. Och sen Marina försvann så
har det slagit mig att jag kan dö och min familj kan dö när som helst. Mm. Du, jag vet, du berättade att du har utövat vissa aktiviteter som du inte orkar längre. Ja, det... Jag... Det är med vågsurfing och det är ridning som jag alltid har tyckt om. Det, jag är rädd för saker som jag älskat. Mm. Jag är rädd för att bli ihjältrampad av hästar eller... Jag är rädd för havet och det har jag inte varit innan. Hur är det med sömnen? Sover som en sten, men jag är alltid trött på dagarna. Och jag har mardrömmar om nätterna om att jag dör. Eller att min familj dör eller min kille dör. Har du varit hos läkare? Ja. Många gånger? Ja. Hur många gånger då? Ungefär. 9-10 gånger med sjukskrivningen och såna grejer. Och psykolog? Psykolog var det hela första perioden när Marina var borta det året. Och sen så flyttade jag ut till Karlskrona, då avbröt jag den psykologkontakten. Mm. Och sen tog jag upp den igen förra året i januari. Mm. Är det någonting du själv vill tillägga? Nej. Tack. Tack. Försvararen, varsågod. Ja, tack. Det här sms:et du får den 28:e om Lin eller Lidköping. Ja. Kommer du ihåg om du har berättat om det till Rumjana? Nej. Du kommer inte ihåg det? Nej, jag kommer inte ihåg det. Det är tydligen du som ska förmedla den informationen som kom från Rumjana. Okej. Okay. Men det kommer du inte ihåg? Okej. Okay. Vet du... Och Marina hade dejtat någon kille i närområdet på vårkanten. Då tänker jag någon i Spekerödsområdet. Då är det någon som heter Fred, eller? Kan det ha varit så att hon har dejtat någon i närområdet? Det, ja, jag vet inte om det var innan Fredrik eller om det var efter Fredrik. För det är någon i närområdet som Marina har, jag vet inte om jag har gjort dejtat kan man säga. Att gjorde. Jag återgår till Rumjana. Du kommer inte ihåg att du har haft någon kontakt med henne angående sms:et? Jag berättar ju för alla om det här sms:et, så självklart så har jag säkert sagt det till Rumjana. Det finns nämligen utredning att det ska kommit information från Rumjana att hon berättar om någon ny bekantskap till Marina i Linköping. Okej. Okay. Ja, och du har berättat om det i förhör. Att du har fått den informationen från Rumjana. Okej. Okay. Jag kommer inte ihåg. Jag vet, det är jättelänge sedan, så att jag har full förståelse för det. Men det väcker inga minnen när jag frågade. Nej. Okej. Okay. Den 2 augusti då, när ni kommer dit och med polisen. Hur uppfattar du Fredrik i det skedet? Han är väldigt lugn. Han är lugn. Ja. Är han som han brukar vara? Ja, vilken sida av Fredrik är det du menar? Ja, det vet jag inte. För det var du får beskriva honom utifrån din vetskap om honom och som du upplevde honom den 2 augusti. Fredrik är som man hörde på filmen igår, att han är väldigt medgörlig. Mm. Mer from som ett lamm. Mm. Men sen så, det är inte så han brukar vara annars mot mig. Nej. Så var det någon skillnad i hans beteende den 2 augusti när du träffade honom? Han var ju lugn. Så Det är ett av hans beteende. Det är ett av hans beteende. Jag har fått frågan förut också, men jag får den igen här. Känner du till om Marina har använt sin mobiltelefon och slått på bilnummer? Ja. Och varför har hon gjort det i så fall? Kollat upp om det är folk som har kört dåligt. Så
så har hon kollat upp de personerna i så fall. Kanske inte så konstigt att göra så heller när man bor... Primecrime.se. När jag har varit med henne och hon har slått upp sådana nummer så har vi varit ute och kört i stan. Okej. Okay. Ja. Och då har hon reagerat på någons körning eller så? Okej. Okay. Mm. Du och din syster, jag noterar att du har varit inne lite på det, men som jag upplever det när jag läser för undersökning så det är det en bild av att ni var ganska aktiva att försöka få Fredrik ur Marinas liv. Ja. Det kanske är en rättvis beskrivning om jag framställer så. Ja. Mm. Tror du din och din systers försök då, eller den här aktiviteten har påverkat Marinas och Fredriks förhållande? Jag vet inte det. Du vet inte. Och ställ frågan så att när du och din syster försöker med det här, kan det ha påverkat Marinas förhållande till dig och din syster? Ja. Kan det ha gjort? Och hur skulle det kunna yttra sig? Hon tog ju mer avstånd. Hon tog mer avstånd? Ja. Mm. Har du någon gång när du har sett Fredrik och Marina lagt märke till om det har förekommit någon våldsyttring eller några hot? Nej. Har du någon gång sett om Marina har haft några konstiga blåmärken eller något sånt där som är oförklarligt? Nej. Om hon skulle vara utsatt för våld, skulle hon berätta det för dig? Ja, det skulle hon. Mm. När du pratar med en polis som heter Johan Gillmud, han som kommer den 2 augusti där, så beskriver du Marinas och Fredriks förhållande på ett visst sätt. Kommer du ihåg vad du sa till polisen? Nej. Du beskriver Fredrik som Marinas slav. Ja. Kommer du ihåg att du har sagt så? Ja. Och vad menar du med det? Hon var ju den här tuffa tjejen liksom. Ja. Så när hon pratade om hennes situation som hon var i nu, så sa hon liksom, men han är min lilla slav, han ska fixa i trädgården och sådär. Mm. Anledningen till att jag ställer frågan, för man kan ju tolka det på olika sätt. Mm. Och nu vet vi att Marina också hade ett intresse av BDSM. När du uttrycker slav här, är det något rollspel då eller? Nej. Det är det inte på det sättet. Nej. Du menar? Nej, men okej, då förstår jag. Och det här samtalet som du har med Marina kvällen den 27, när hon gråter. Vilken nivå är det var det en allvarlig situation för Marina? Nej. Det var inget särskilt egentligen. Hon var bara så besviken. Han hade kallat henne idiot och hon hade blivit... Hon kände inte att det här var en rolig dag. Nej, hon var less helt enkelt. Hon var ledsen. Okej. Då får du frågan som du fick sist också här. När du pratar med polisen och den andra och är orolig och har ringt polisen flera gånger. Tror du att Fredrik har gjort något med Marina då? Nej. Nej. Men du hade en farhåga om att något kunde ha hänt Marina? Ja. Och vad var det du berättade för polisen då? Jag trodde att det var någon som hon kan ha träffat som kan ha gjort något. Mm. Och vad hade du för underlag för den tanken? Ja, hon pratade ju om folk. Hon har ju pratat om de här två kontakterna som har haft på sommaren. Mm. Så då kanske hon något har hänt där eller hon har träffat någon annan som inte jag vet om. Mm. Det är män som hon har haft kontakt med från internet. Mm. Känner du till om det har varit män med någon form av problematik? Nej. Fredrik är den som har haft mest problem. Ja. Det finns nämligen, vi har ju de här förhören som vi läser så att ibland blir de otydliga. Men det var uttryckt så i sidan 509 här, som innehåller ditt första förhör med Johan Gillmer här. Och då står det att
det Carina är orolig för är att hon har träffat någon man som gjort henne illa. Då hon träffar väldigt många män som ofta har tunga problem och har konstiga sexuella läggningar. Det här är ju vad jag trodde. Ja, men män som ofta har tunga problem. Jag tänkte bara på Fredrik, att hon har ju träffat Fredrik, så då kanske det är fler som har problem. Det är fler. Men med de kontakter hon har pratat med mig om, ja, så har inte de haft sådana problem. Okej. Men sen får du av polisen en direkt fråga om du tror att Fredrik har något med hennes försvinnande att göra. Ja. Och vad svarar du då? Jag svarar nej. Ja, tack. Inga fler frågor. Får jag förtydliga det? Ja, varsågod. När man har levt med en person så nära som Fredrik och man har en syster som man hoppas är i livet. Man kan inte tro att någon har dödat henne. Man kan inte tro att någon person som har levt med Marina kan ha dödat henne. Så det är därför jag har sagt att nej, jag tror inte det är Fredrik. För jag tror inte där att hon är död. Jag tror fortfarande inte att hon är död. Än idag. Primecrime.se. Inga ytterligare frågor? Då är förhöret slut.